som ligger pajen på fönstergaven. Som blivit drivsen och lämnar magen. Hon var skönhetsidealen. Ändå som redan de ser när hon baserar på trottoaren. Och hon har jobbat med fotografer. Hon var skönhetsidealen. Det var en gång en mamma, hennes namn var Gorman. Men hon var bara hemma typ varannan månad för. De brukar resa bort till Kreta för att leta dopp. Dumpade männen genom att säga ja, den är för kort. Ingen 40-årskris för hennes heta kropp. Behövde ingen pusha på chi, för hon var redan soft. Vi låg med kikan i gräset och kikade på äset. För hennes ärkiks var precis som på nätet. Oh my god, hon var så jävla herregud. Hon låg naken på altanen och såg pervo ut. Och jag var barn men ville ändå vara herr och fru. För hon var riktigt fucking underbar, RFU. Så jag rensade rabatterna i hopp om att någon dag får känna på pattarna. Men snart så lämnade hon trakterna och vände på klackarna. Resten av historien är något jag lämnar åt författaren. En dag med varenhet som lägger pajen på fönstergaven. Som blivit rik sen och lämnar magen. Hon var skönhetsidealen. En dag som redan de ser när hon baserar på trottoaren. Och hon har jobbat med fotografer. Hon var skönhetsidealen. Fru Gorman rullar solo på den tiden, vilket jag gjorde. Dubbla åldern inne, jag var bara ett litet barn, trodde att det var hon och jag. När vi sågs på morgonkvisten, väntade på samma buss. Tacka nej till mammas skjuts. Men vem var mannen? Den stiliga följande mannen, iklädd kostym i skägg, växt och portföljen i handen. Så pussa hej då och klappa fru Gorman på stjärten. Mötte mig med blicken, blinka till och sa tjena dig. Tydligen en playa, men det var inte jag. Och jag visste knappt vad game var. För morgonen efter så var det samma historia. Och återigen så fick jag känna på snytingar. Och jag som alltid trott att fru Gorman var på gloria. Men det visade sig att hon var på klo. Så tydligt, men ändå lite halvsnopet. Jag satte hjärtat i halsgropen. En dag med varenhet som lägger pajen på fönstergaven. Som blivit rik sen och lämnar magen. Hon var skönhetsidealen. En dag som redan de ser när hon baserar på trottoaren. Och hon har jobbat med fotografer. Hon var skönhetsidealen. En dag med varenhet som lägger pajen på fönstergaven. Som blivit rik sen och lämnar magen. Hon var skönhetsidealen. En dag som redan de ser när hon baserar på trottoaren. Och hon har jobbat.